Jag hörde ängens vingslag över oss. Shh, lyssna nu. Han hade vilodag, men älskade fotboll och följde sitt lag. Nu gled han i bågar på himlen. Det lät som om någon klippte med sax i tjock tyg. Han droppade Malmös blå färg i mina ögon när jag föddes. Jag har bara skriker över till. Sicken jävla kille man är. Alltså vem vill inte anställa mig? Det är typiskt. Så när han satte upp den här gipsväggen, det var en sån nöjd med sig själv och han jag är bra. Det är liksom bara, jag stänger till dörren om dig nu. Jag menar egentligen, vad behöver man? Man behöver mat för att äta och du behöver kanske tak över huvudet så du inte fryser ihjäl, även om det finns sådana som bor ute också. Så. Det är det man behöver för att leva liksom. Men vilket liv lever man då? Sen finns det vissa som de lever för sitt jobb. Tycker det är det underbara som finns det. Sen finns det de som har samlat på frimärken. Och för mig är det fotboll. Det är alltid roligt med premiärer. Och förr så förlorade vi aldrig en premiärmatch. Det till många år innan vi förlorade. Men sen blev det ett par stycken. Så vad det är gjort.
Lite grann. Det har alltså varit kul. Han glädde han inte. Han går så tung. Det skulle vara fullt lysande i första tyckte jag. Trollbubbel. Nej, borde gjort mål istället. Borde inte rundat målvakten. Sätt den först. Nej, fjärde. Står man så fan på sådana jävla pisse första halvlek. Man är inte inne i matchen. Nej, du var inte inne. Springer ett jävla tomrum där. Han hade gått bättre. Men kommer du hem innan jag har stuckit till träning eller? Nej, jag tror inte det. Jag ska vara där redan 2. Vi ska prata lite med dem på Kulan. Johnny och jag. Jaha, okej. Men vid 5 så käkar vi. Ja, 96 förra året blev vi 2, men jag själv tyckte väl att jag hade inte riktigt utvecklat mig heller sådär. Så det har väl stått stilla lite tag tycker jag. Och så nu känns det som att nu har jag spelat 5 landskamper i år bara och redan nu och det känns liksom att jag visar att här är jag och jag är bra helt enkelt. Och kommer så att det syns också för motståndarna ska känna det att ha lite respekt. Jag kan ju lätt bli så här lite blyg av mig på plan fast jag har varit med så länge, försiktig. Men så försöker jag gå in med mer självförtroende nu och bestämma lite mer på plan. Det är mitt personliga mål, men jag har ju även mål för laget. Jag tycker själv att jag är en lagspelare som fotbollsspelare och kämpar för laget. Och jag menar det hade varit rätt kul att vinna ett SM-guld för Malmö FF. Det hade nog stan behövt igen. Han är en blå som de har släppt in i en arbetarbuss. Jag fattar inte det. Du ser Vi det. måste fanta mig rensa ut i bussen. Vem har sagt att det här är en arbetare? Du ser Det är ingen arbetarbuss. kängor och skrävklippta Ja. och konstiga idéer. Arbetare. Och så röstar ni på ett parti som är socialdemokrater, miljöpartister, bondeförbund. Nej, fy fan. Alltså det är ett arbetarlag. Arbetarlag. Det är ett arbetarlag. Inga såna jävla blåa som då. Ni skulle fatta mig att sitta på taket. Vi är På miljonärer. takräcket. Vi är miljonärer alla. Du pratar Ja, det gäller så länge jag är med i klubben. Då är det en arbetare. Det är ett förlegat ord ju. Nej, det är det väl Det är inte? inga knegar, det finns ju inte jobb till oss. Nej, det är för att du sådana som du sitter som ska ha fet Thatcher-utdelningar som fotar alla. Nej, Ja? nej. Sören Hjul och sådana vet du. Ska man göra vinst fotar man 30 000 Volvo-arbetare, sen blir det vinst. Tack ska du Så blir ha. aktieägarna- Sören Hjul och jag. Så blir det aktieägarna glada vet du. Ja? Så står knägarna med tummen i näven vet du. Tack för det. Vad ska man satsa på? Ja, han sitter för fan i sin feta villa och kör sin feta Det BMW. finns inga Det är såna feta villor med skygglappar rätt in i riksdagen. feta svin som du, det är gott om. 100 kilo muskler, stenhård.
Åh, jävel! Det är för mycket. Jag tror jag har de här jävla flytkartongerna som man får ut skiten. Han har varit besviken och MFF har förlorat, så har jag sagt till honom att liksom, herregud, det är ju inte hela världen, att det är ju bara ett fotbollslag och det kan inte du hjälpa ju. Det är, ja men, så sa det är ju inte du som har förlorat, liksom, då får du ta till nästa match liksom. Det är ju inte mig du ska sitta och skrika på, inte sitta och skrika här liksom, fan gå ner och anpläda som att ta och skrik på dem istället, det gör inget att du sitter och skriker här hemma, sa jag till han. Nej, det har du rätt i, så liksom, då får du gå ner och skrika. Det är ett hårt liv att bo tillsammans med Lars Nilsson. Man ska hämta allting. Och jag beklagar du eller så? Ja, jag beklagar. Vad är det där för bråk då? Bra med en polisutredning. Fan, var det Tärnaffären? Här, attack mot TV-sporten. Byt jobb, Hegerfors. Jag har aldrig talat om MFFs kris. Vad är det för jävla kris? Cavalli hotas av åtal för skattebrott. Det står ju så, MFFs proffsaffärer. Vad är det? Jag är tillbaka till idag, sportchef, oförskämt. Rasar mot Engqvist. Det är fint, va? På något sätt är det en tung börda för en förening att alltid tillhöra favoriterna eller runner-up i alla fall. Och så blir det inte så. Och då blir besvikelsen blir så stor då att inte man har vunnit utan man blir tvåa. Det som skulle utlösa karnevalstämning i Borås, det leder till i Malmö. Och jag tycker det är ganska kul egentligen. Det är oerhört inspirerande för de som kommer efter mig att leva med den enorma bördan som det är att alltid vara bäst. Vi kommer att skicka ut en presskommuniké där vi bekräftar att Jens Fjällström är utlånad till Kina, uthyrt till Kina för 8 månader framåt. Lagets mest erfarna spelare? Ja. But yeah, I mean that's Jens. Was even our top scorer last season, and he's so important for the team. And when you lose him in just before the season starts, yeah, that's not good news for a coach. Of course, financially is a very good move for him, and good luck to him because he deserves it and he's a good player, and I can't blame him. But it's a pity for the team. Oi! Get down. Get up again, okay? Pissemål de får då. Ja, men då med poäng i alla fall. Ja, skitfångt. Jävligt tappar poäng här. Ska vara 3. Tappar vi igen här. Onödiga oavgjorda.
Jag har alldeles för många oavgjort. Vad är felet? Jag sätter inte våra chanser. Spelar bra, ja. Vi får inte dit bollen bara. Jag vet inte varför. Det kan inte bara vara oflyt så här match efter match. Alltså. Nej, tungt. Tungt att tappa poäng hemma. Det är snyggt mål, men det räckte inte. Det är skitsamma hur målen ser ut. Ska du gjort något i första halvlek också? Ja, jag ska göra i alla fall ett där när Anders spelar inte med. Men jag står här med hela tyngden bakåt så jag liksom har ingen balans. Vad var det värsta med den här matchen? Det värsta var väl att, att vi inte vinner. Men vi spelar så bra i första halvlek. Ja. Skitsamma. Så är det. Norrköpings bödel Egon Jönsson. Ja, det glömmer jag aldrig. 15 sekunder för fulltid. Gjorde jag målet. Sture Mårtensson nickade till mig. Och kom jag med huvudet. Så att vet jag väl minst på planen. Och din farsa, var han stolt om? Han sa aldrig något. Han sa aldrig något. Du tror han var stolt? Ja. Han pratar väl om det för andra som inte är intresserade. Vad gjorde han? Han var på Kokum. Isolerad. Det är asbest. Det var i isoleringen. Det var asbest då. Kröp i rören. Ja, det är skillnad på nu. Och vi bodde i en enrumslägenhet på Östergård. Och så hade vi min kusin. Han bodde i Mörsos. Så vi var 7 barn. Och mor och far, 9 stycken. I en lägenhet på 1 rum och kök. Hur kom fotbollen in i sammanhanget då? Vi gjorde bollar med tidningspapper och band. Spelade i Bergs Park. Sen så hade vi plan där på Södra Bulltottervägen. Och där var man alltid. Det var bara fotboll. Han glömde sin mössa när man hade lagt den till mål. När man gick in fick man ut och hämta den. Ibland så var där ingen. Det var galen. Jaha, mina herrar, då har vi ett ärende kvar och det är hur vi ska göra med kontraktskriven med Anders Andersson. Det är med honom, det känner alla till här, att hans kontrakt går ut den sista december i år.
Det gör det att vi befinner oss med vår bästa spelare i en ganska svår situation och bör så snabbt som möjligt se till att hitta ett nytt kontrakt. Jag tänker väl just nu att jag har gjort över 200 matcher i Malmö FF och känner att jag tycker att jag skulle kanske, om jag får chansen nu så tar jag nu den. Jag känner att jag vill röra på mig nu och få någon ny utmaning. Nu är situationen den, efter inte minst vi har tagit med Frans, han vill ju inte bli av med någon spelare överhuvudtaget mot bakgrund av att Jens har försvunnit. Och det gör det att vi kommer nog vara ganska så benhårda. I och för sig så jag hade ett anbud i januari att gå till en turkisk klubb. Men det var, rent krasst så var det väl att jag skulle kunna tjäna jättemycket pengar på det. Ja, vad säger du? Men är det inte en uttalad vilja hos oss och förhoppning att vi ska kunna göra ett avtal med Anders så att han stannar kvar i Malmö FF? Det är väl vår ambition att vi ska kunna hitta en lösning och finna en lösning tillsammans med honom. Så att... Jag tror att det är realistiskt. Tänker man på de pengarna, det är rätt så bra att ha det på ett konto om några år sen när man kommer hem och sitter med en massa miljoner och framtiden är säkrad. Men jag kände väl det att jag är 23 år gammal och känner att jag har mer att ge. Det är inte lönt att gå till en mittenklubb i Turkiet. Frans, keep the players during this season anyhow. I think it's, what do you say? Yeah, I try to understand a couple of things. I understand the names, but Anderson and the contract, I can understand that, but I couldn't understand. Men du då, vad vill du att Anders skulle bli proffs? Ja, Frankrike. Eller Italien eller Spanien. Men varmt, det hade varit jätteskönt om jag skulle följa med. Det är ju ingen nödvändighet att bo tillsammans, alltid. Men när det går, har man ett stabilt förhållande så går det och inbillar jag mig i alla fall. Ja, och det menar nu är vi i teaterbranschen och det är också rätt så ovisst där det kan vara att de får spela en musikal i Stockholm helt plötsligt. Och jag kan ju inte flytta till Stockholm när jag spelar i Malmö FF och då får det vara, det är samma sak där. Man får träffas ibland och så. Några match nu, Blåa. Skånederby på Malmö stadion inför kanske 6 000 åskådare. Fint väder och ett läge nu för Utsel Osmanowski som ramlade i straffområdet hos Trelleborg med Fredrik Janarhol och kan rädda Malmö 17 poäng, Trelleborg 13, men Trelleborg 2 raka segrar i bagaget. Fantastiskt mycket Malmö till Ander har nästan skottläge från utanför straffområdet, passas till Anders Andersson. Det sa min mor till mig varenda dag. Vad ska du bli, sa hon. Det har hon sagt sedan jag var 10 år. Vad ska du bli? Nu är jag 30 snart och jag vet fan inte vad jag ska bli. Jag drömmer inte om att bli advokat eller något sånt. Jag har inget sånt. Jag skiter i det. För jag kommer på ett ställe där de betalar en hyfsad lön så man kan leva liksom. Om man har trevliga arbetskamrater så man liksom inte behöver ha ångest på måndag morgon för man ska ju dit. Alltså, så är jag lycklig. Ja. Jag vill inte ha med en sån kille som mig. Ja, det är bara de ska se betygen och sånt jävlar. Det är klart att strular till sig då. Betyg och arbetslivserfarenhet. Det är så många som frågar mig, vad har du för drömmar och
Jag vill ha det bra och ha det varmt och trivas och det som var med mina kompisar och ta det lugnt bara. Det är gott att ha det bra. Han sa han då när han hade varit ner och handlat. Så när han kom upp så sa han det. Så Maja, när jag gick här ner och hade handlat. Jag riktigt kände sån, hur roligt det var att leva. Det riktigt kändes så skönt, sa han. Bara jag gick där och det solen sken och allting var så frid och fröjd. Det var så skönt. Ja, men ibland har man ju sånt att då känns det fränt där med. Det är som om MFF har vunnit lite, då är det lite skönt att leva på något vis. Du, det är en sak till jag talar med om. Hur är det med Anders Andersson och hans intressenter i England? Ja, det är ju inte... Det har väl kommit propåer som du vet. Och det är närmast Blackburn det handlar om. Ja. Blackburn, ja. Men än så länge har det inte konkretiserats någonting. Men någon jävla realisation blir det inte fråga om i alla fall. Nej, det tycker jag inte. Den första indikationen vi fick var det 400 000 pund. 400 000, ja. Det är alltså 500 000. Ja. Nej, det är 5 miljoner. Ja, 5 miljoner, ja. Ja, det är bara trams. Men det har ju gått ut i tidningen i alla fall att ska han gå för 1 miljon pund, det vill säga att det är väl en 12 miljoner, va? Det är väl 12 miljoner, ja. Var de nu har fått de här siffrorna från, det vet jag inte riktigt. Så det är väl... 12,50 står det nu. Ja. Så att det tycker jag låter bättre. 12,5 miljoner. Man vinner för en gångs skull på det här jävla livet. Kom i tian nu då! Kom tian då, för helvete! Jobba in den då! Jobba in den tian! Jag jobbar då! Jag jobbar då! 16 gånger pengar. Perfekt. Vem är du mest stolt över av de spelare som nu har kommit fram under din tid som i klubben här? Buse. Det är väl ingen. Det är ingen som slår han. Han kunde allt. Var man satt han? Jag hade han som junior. Jag var tränare för juniorlaget då. För oss som är lite yngre, vi minns ju gärna Schwarz och Jonas Thern. Ja, de var ju duktiga, men det var inte något som Bosse. Bosse, det är ingen som slår han. Kan allt. Spelar vad som helst. Centerhalv, mittfältare, kedjan. Det kvittar var man satt han. Har du någon kontakt med Bosse idag? Nej. Han har varit alls kontakt med klubben heller. Vad beror det på, tror du? Han är inte så mer för hästar. Mer för hästar. Larsson. Tjena. Kanske jag kan göra det. Ja, jag tänkte alltså, när jag väl kom ifrån alltså rampljuset så kallat, va? Så tyckte jag det var väldigt skönt. Va? Och därför jag har hållit låg profil hela tiden och tycker det var skönt att ha min fritid för mig själv. Va? För jag har ändå levt så mycket, många år i ett inrutat liv. Va? Så det var enbart, och sen tappar man lite grann intresset för, inte för fotboll som sådan, men att köra dit varenda gång och titta på matcher. Jag har varit där så många gånger själv så att jag tyckte det var enbart skönt. Utan Bosse Larsson skulle inte Malmö ha så stora chanser i klappjakt mot Elfsborg. Det fick man ett nytt prov på idag när Örgryte fick stryk med 3-0. Alla 3 målen gjorda av dig, Bosse. Är det intuition att du hittar rätt vid så många tillfällen? Ja, jag vet inte, men det är väl ett medicin man har i medföddet. Det ska jag säga. Men har du aldrig känt dig som en stjärna? Nej, vill jag inte påstå. Men det har du ju varit. Ja, de säger det och jag förstår det. Men jag har aldrig känt mig som en riktigt som stjärna. Jag har varit typisk lagspelare och klubben har varit bra och spelarna har varit bra. Det är ändå dock 11 stycken som ska göra jobbet. Så det har jag inte gjort. Jag vet inte hur det är idag i MFF och kanske här i Sverige, men i utlandet är det lite tveksamt om det kan vara en sån här riktig lagande överhuvudtaget. Tack vare pengar och allt det kommer från olika ställen.
Larsson. Kalla. Allt du kan önska finns här att få. Fast natten är svart, det är ändå himmelen blå. Vem bryr sig om en poäng eller två? Fast natten är svart, det är alltid himmelen blå. Här i min del av stan. Jag hälsar hjärtligt välkomna allihop. Jag heter Peter Olander. Om inte ni vet vem jag är så är jag ordförande i MFF Support. Kvällen var egentligen tänkt att vi skulle ha ett vanligt medlemsinformation för våra medlemmar och gå igenom lite vad vi kommer att pyssla med i föreningen. Men då kom det upp den här med att de ska bygga sittplats på vår sektion där vi står och på långsidan så att säga. Och därför har det här blivit en liten akut grej. Därför har jag bjudit in Ulf Bergqvist och Rolf Johansson från Fritid Malmö respektive MFF. 96-02-27, alltså den 27 februari 96, så får vi ett brev från Svenska Fotbollförbundet. Där det står, från och med säsongen 97-98 får endast sittplatser användas vid internationella matcher. Det är alltså inte, för mig är det inte naturligt att sitta när man är på ett idrottsevenemang överhuvudtaget. Det är inte naturligt. Man kan inte leva ut på samma sätt, man kan inte förmedla sina känslor, man får inte kontakt med de som befinner sig nere på planen. För mig är det liksom ett uttryckssätt. Va? Det är en livsstil. Ja, i England, de klassiska arenorna, där sitter man inte fast man har sittplats, man ställer sig. Det är Black Army också. Ja, så det är ju, vad spelar sittplats för roll egentligen? Tycker ni verkligen inte vi bryr oss om våra supportrar? Nej, jag håller med att samarbetet har varit mycket bra. Därför blev jag väldigt besviken när jag helt plötsligt känns som att de ligger bakom ryggen. En av, som ni vet, en av våra viktigaste frågor här med ståplats. Det vi verkligen snackar för. Mitt i alltid får man vara reda på det utav en ordningsvakt på Malmö stadion efter en match. Som lite hånfullt säger liksom, nu får ni lära er att sitta ungefär. Stack till jag köpte en hel bal typ så. Vad gör du här egentligen? Lite högre ljud än på andra sidan. Jag har lovat ordföranden nu, så upp då det skulle vara det. Hur känns det att stå här då? Fint. Det är ju en jävla fin stämning. Det här läktarfrågan, vad heter det, sittplatsfrågan och ståplats sånt på stadion. Där är vi väl ens om att vi skiter fullständigt i att göra några ändringar. Jag har ju försökt att ge supporterklubben en indikation på vad min bedömning är att styrelsen ska besluta imorgon. Nej, du och jag är ens om att vi gör ingen ändring. De får ha kvar ståplatserna, så stänger vi av ståplatsen på internationella matcher. Igen. 1-1 igen, ja. Men det var ju beråge, tycker jag. Och 1-1 borta och hemma mot svenska mästarna måste man alltså vara ganska nöjd med. Och så var det framförallt en första halvlek då man visade ett spel som vi aldrig visat tidigare för nästan 14 000 åskådare. Det är det vi ska glädja oss åt. Bra Putte! Det var din bästa match. Straffen är klar straff. Fan, det är inte kul.
Jag tycker det är klart. Det är gjuten alltså. Hade vi haft en motor så hade den helt klart blåst. Det kändes som att lite tur så hade vi kunnat hålla undan. Är det kört nu med allsvenska guldet då? Tror jag inte. Inte så som med Göteborg spelar idag så är det fler lag som kan ta poäng för dem, tror jag. Så att, ja, precis. Vinner vi resten av matchen hemma så ett par borta så det räcker nog. Ja, det är otroligt att jag alltså missar. Nickar han först i huvudet. Sen stod han tillbaka på någon av deras. Så får han i bakhuvudet igen. Så bara, tack så mycket. Vad spelar jag för? Vi är ett ungt lag. Jag vet inte vad vi är i snitt, men vissa matcher har vi säkert legat på en 21 år. 22 kanske i snitt, och det är ju väldigt ungt. Så att jag tror mycket det är att många har inte den här rutinen. Däribland jag själv och många andra som är i min ålder så känner man kanske att jag vet inte, man får sån här osäkerhet inom sig. Så man egentligen, när man blir äldre så blir man nog säkrare på sig själv. Jag har haft en del matcher där vi har tappat och där vi har spelat okoncentrerat. Och sen är det också så att det är 11 spelare, alla måste ju vara någorlunda på humör för dagen för att det ska funka. För att det är ju trots allt så som vi spelar, så man kan jämföra det med en kedja, att det är aldrig starkare än sin svagaste länk. Och spelar man då till en spelare som man vet att för dagen är inte han bra, då går han kanske av med bollen. Nästa gång så spelar man kanske inte till honom om det har hänt tillräckligt många gånger. Då har man ett alternativ mindre. Och så känner jag i alla fall. Jag vet, matcher där jag har varit dålig så har jag känt så här, de vågar inte passa mig. Alltså man får den känslan att då spelar de hellre någon annan. Och det är klart, då är det mindre alternativ. Då är man mindre, kan man säga. Kom igen nu, Tulle! Längre upp i banan med den grejen! Framåt! Kom igen, Niklas! Upp nu med laget! Hej, tid till ett till. Framåt! Kom igen nu, Yxel! Kom igen, Yxel! Öppet mål. Jag hade gjort mål med att bägge fötterna i gips alltså. Det måste bli ett till. Fuck alltså, det har en jävla.
5 minuter. Men vad fan, ut med bollen! Skandal! Kom igen nu! Men vad fan, det är ju maska hela jävla tiden. Inte klokt alltså. Varnar han för sånt? Ja, men tiden för helvete! Tiden, domar! Fuck alltså, ett sånt jävla tradigt lag för att hålla sig i Allsvenskan. Sen i natt vaknade då låg han och skrek och det kunde han inte tillåta och det var så svagt och så och så det är för svagt, låg han och skrek i sömn. Så han är igång igen. Ja, det är sjukt. Jag vet inte om det. Det är undermedvetet. Så jag vet inte varför man gör det. Det finns säkert sådana psykologer som kan förklara det. Jag har ingen aning om att jag gör det på när jag vaknar och sånt. Alltså jag fattar inte varför du grunnar så jäkla länge på det. Och sen så går du bara och tänker på det och sen helt plötsligt kommer det. Fan, det är för jäkligt att du gör det. Det är inte friskt. Det är det inte. Ja. Jag vet inte varför jag gör det här. Det är omedvetet men jag är sömn för fan. Ja men alltså nu när du gick och grunnade på det så helt plötsligt så du det liksom flera timmar efteråt. Ja men det är ju, jag går och tänker på det. Det är för jävla dåligt att förlora mot dem. Det är för många sådana jävla halvnollor som inte kan. Varenda gång det kommer och kniper till det så kan de ingenting. Ser man nu när de senaste åren har spelat Europacup så det knyter sig som fan direkt är något som gäller. Sluta gå och titta på dem. Sluta gå och titta då. Du har sagt det aldrig mer, så är det varenda säsong. Men när jag ju sänker ju mina krav varenda jävla säsong. Nu är det snart 10 år utan guldis. Men man har ju... så man har ju sänkt kraven ju. Sluta gå och se då. Va? Vi får se. Vi får se. Vad ska jag göra hela tiden? Ja, jag ska måla här färdigt. Ja. Jag bläster. Som vet var vi ska nu. Ja, precis. Man föds till MFF. När man föds då är man blå liksom. Det blir man ju automatiskt på något sätt. Det är saker som aldrig går ur en. Att man är blå, det är man för livet.
Jag är född med ett ryggmärgsbråck, vilket har gjort att jag inte har kunnat spela själv. Och därav tror jag liksom att jag har engagerat mig så mycket i supporterlivet istället. Så att jag spelar fotboll genom MFF, eller vad man ska kalla det så att säga. Det är mitt sätt att spela fotboll. Hallå, vad är det med er? Nej, Forza Malmö, olé! Jag skulle varit på Arbetsförmedlingen 9 i morse, men vad fan, jag åker hit istället. Det är roligare. Ska vi käka här också eller? Ja, vi käkar här så är det gjort. Ja, då är man äntligen i Split. Vad ska jag säga? UEFA Cup-match. Kvalomgången. Och skönt, 35 timmars resa så har man äntligen kommit till målet. Nu är det 5 timmar kvar till matchen. Ta biljetterna här. Ja, den är ju i väskan. Man måste se alla matcher. Det går liksom inte att sitta hemma och kolla på text-tv eller höra det på radio, utan man måste se det live helt enkelt. Att andra berättar hur det har gått, det håller liksom inte riktigt, utan man måste ha sett det, hur det går. So what is your opinion about Hajduk? Yeah, my opinion about Hajduk, in the first place, when we heard we had to play Hajduk, was not so positive because Hajduk is a big name, and it's in the past, of course, been a very good team. We got a very young team, and of course, not so used to playing in Europe and not so much experience. I hope that won't be a problem. Hur känns det att sitta på bänken då? En sån här match? Jag vet inte, jag har inte suttit på bänken än sedan jag var nu på 3 matcher, så det är ett steg i rätt riktning att komma med på bänken igen, men chansen man får spela är minimal. Vad säger du om Frans som tränare då? Som, vad ska man säga, som fotbollstränare och träningar och sånt tycker jag absolut att det håller en bra klass. Men sen som människa och psykolog, han har ju inte träffat sämre. Inte som psykolog i alla fall. Ja, jag menar, det spelar ingen roll de spelarna som är ordinarie eller vilket. Han sågar ju dem totalt med längs fotknölarna ändå. Liksom, om de gör något dåligt så får de ju reda på det direkt. Det finns ingen anledning, för man vet när man själv har gjort något dåligt. Det behöver man inte få höra direkt efter. Det fick man när man var liten, när man gjorde något som var dumt och sa pappa till en, men vad fan, han är inte våra pappa. Så om någon gör någonting fel, då står han ju direkt. Bye. Liksom sådana massa tuggrejer. Så folket sitter och skrattar, för vi har våra klassiska kommentarer som vi vet hur det är alltid. Why? How it's possible? Why? Keep the ball. Finns en hel del.
osannolikt. Ja, det är så underbart att se! Helt makalöst. Fy fan, vad wow! Utan tvekan. Nu går det jättesnabbt hem. Det är no problem. Niklas! Ser bra ut. Spelmässigt kan inte så vara ledare med 2-0 här. Det är fan inte dåligt. Upp nu Daniel. Upp Daniel. Jag var mål nu vet jag vad jag gör. Minuten, sekunder. Maybe you heard it, the shouting. They know themselves because they give it away, and that's what I said at halftime too. They took a corner with two players, and our players didn't even know the corner was taken. So nobody's looking around. Nobody's that sort of situation. The same with a free kick in the first half. They take a free kick, 1 or 2 players, 4 or 5 players in the ball. Free kick is taken already, and we don't know about it. Yeah. And that's the same with crosses and corners. You look around who's free and you have to mark, and if you let players free, you can win games. Happens a lot this season too. I mean, when the ball is there, you can only look to the ball, but at the moment you can look who's free, and then you can talk and you can mark, but we only look that way and not what happens around. And that's of course very, very important in football, to look around, and that's what we don't do, and that's why we didn't see the corner taken, we didn't see the free kick taken, because we're sleeping. You can't sleep in football. Hey, what do you guys do? Come on! 5 players offside. No? Yeah, I don't see it. Johnny! Johnny Leisman! Yeah, here, hey! You didn't even look! 5 players, 10 yards offside.
detta är ju jag förlorar 10-12 poäng i sista minuterna och hela serien. Ja. Alltså Elfsborg och Trelleborg och såna här. Nu Split, vad kan det vara? Jag vet inte, det är... Man vill ju tro att det är slumpen, men jag vet inte alltså. Jag kan inte hitta någon förklaring på det. Men det är ju ingen som kan så sätta fingret direkt på vad det är. För att du inte har något annat speciellt intresse, det är det största. Det har alltid varit det. Det är liksom jag vet inte, det är det som jag funderar på det mycket också, varför jag håller på med det. För att jag har liksom, vi har diskuterat det nu många gånger, både Maria och jag, liksom att vi skulle försöka varva ner det och liksom skulle man kunna säga vad det är som gör att man blir så hade man kunnat ta tur med det på något vis, men det ser inte ut att kunna bli någon förbättring, för jag vet inte vad det är någonting. Det är precis som vi är ett liksom, klubben och jag, liksom att vi skulle vara någon sorts familj liksom. Det känns som det, va. Även om jag inte, naturligtvis är det inte så, va? För att de skiter i stort sett i mig, det skulle jag inte kunna tänka mig att de skulle bry sig om mig, va? Och ändå så känner man de känslorna där. Jag vet inte, det är väl som en hund och husse typ, att hunden kommer alltid till husse oavsett hur han behandlar hunden liksom. Och ser man då som MFF då, som har haft sån otur, alltså de senaste säsongerna, så det är runt i hela kroppen på en bara tänker på det. Så liksom då blir man jag vet inte, man vågar inte tro, man vågar inte hoppas att det ska vara flyt, va. För man sätter så höga mål, va, och sen när det skjuts i sänk, va, så blir man så besviken så man vet liksom inte. Ja, hela veckan är förstörd ibland tills nästa match liksom. Och fortsätter det då liksom så blir... Ja, jag sover inte på nätterna och jag ligger och pratar sömne och vrider mig och vänder mig och... Ja, jag blir deprimerad liksom. För att jag vill att det ska gå bra för dem. Det känns precis som att det... Liksom när laget förlorar så är det någon som står och stampar på min fot liksom. De stampar och hoppar på mitt innandöme liksom. Jag tar åt mig alldeles för mycket liksom. Och det är inte bra, det vet du också liksom. Jag försöker liksom att få mer nyans i det och har sagt att vi skulle försöka trappa ner på det och sånt. Jag vet inte om man får en påg som själv kan spela kanske, så att man kan... Om du får barn? Ja, precis. Att man kanske liksom, det är roligare att ta sig egna påg, gå ut och spela boll i parken med han kanske, eller försöka lägga ner den energin som man lägger på fotbollen nu, att man kanske kan lägga den på ett barn eller något sånt. Jag vet inte, för jag förstår att det är liksom, man kan inte vara 27 år gammal och hålla på så som mig. Det är inte riktigt friskt, det är det faktiskt inte. Det måste man bedöma liksom. Det får liksom för mycket överhand, det betyder för mycket för mig. A little bit, nervous, like every player too, because sometimes you deserve more, you don't get it, and that's why we hope today that something is going our way. Yes, hopefully, because we think we deserve it, but we don't get it at the moment. So referee is stopping that. Yellow card, man.
inte en chans. Och så får de en jävla filmning. Ja, det är ju inte klokt alltså. Han är så jävla dålig. Yes, professional. It goes behind it. Fan är det som händer? Kom igen nu, Roger! Han måste byta nu, de är så jävla trötta. Jag fattar inte varför. Han blir så jävla snäll. Måste klara detta. Fejden! Koncentration nu, Yxel! Ja, kul va? Ja, underbar match. Fan vad skönt. Hur känns det nu i serien? Ja, nu känns det jävligt bra. Men jag hade det på känn idag. Alla var så jäkla tysta i omklädningsrummet innan. Jag tänkte, vad fan är det? Jag trodde alla var otända, men det var ju tvärtom. Så jäkla tända var de. Så det var kul. Skön seger. Ja, nu är vi med. Verkligen. Jag har spelat 3 hela matcher om 7 sammanlagt med inhopp. Det är inte så mycket. Det måste ju ändå väcka lite oro hos dig. Ja, det är klart. Det är klart att det gör. Jag pratade med Tommy Söderberg för några veckor sedan. Och det är klart att vill man komma med i landslaget så måste man ju spela A-lagsfotboll någonstans. Så det vill jag ju, så att det är klart man är lite orolig för den sakens skull också. Eller jag försöker inte misströsta för mycket och tro att man är dålig för att man inte spelar. Utan att bita ihop och träna hårdare istället, så att man är, när man får chansen är beredd. Om man får chansen. We speak every day. Anders knows
how much we appreciate him here and how much I appreciate him. He also knows the situation. He realises that, you know, the competition's strong, and, you know, we must also remember that this year we haven't lost many games. The problem is, his problem has quite simply been he's competing with 3 players who were there from the start and did ever so well, and unfortunately for him, they've continued to do very well. Great save, Alan! Great save! Great save! Alla får den! Alla får den! Det går lite upp och ner. Ibland känns det jättemotigt. Det gjorde det tidigare i höstas, tyckte jag. När det var långa fot, när vi inte sågs, var det lite jobbigt. Jag tycker det ligger också lite oro just över att Anders inte spelar. Att man inte då kan satsa och veta att jo, men här stannar vi i 3 år och nu ska jag rota mig här och hitta något för mig. För att det kanske inte blir så. Nej. Men du är så stark, du verkar inte bekomma dig. Hade det varit jag så hade jag blivit frustrerad och jätteledsen, tror jag. Och så kan inte jag vara här och krama och trösta dig. Ja, det är det som är det tunga. Vi kommer nu. Vi slåss om guldet. Det är som gäller. Helt klart. Vilket spel ni presterar. Så tekniskt spel. Ja, fan vad gott. 3 pinnar, det är viktigt. Vi ligger i 2 nu. Nej, 3 menar jag. 3 ligger vi. Ja, det gjorde bra Egon. Ja, det gjorde bra. Hej, vad står det? Men jag tejpade lite snett som ni såg på frisparken där. Lite snett, va? Hade jag tejpat riktigt rätt som jag brukar göra, där hade den suttit. Det viktigaste i livet tror jag för min del i alla fall. Att jag träffar liksom en tjej man kan bo med och att man kan ha barn tillsammans och så. Det är nog det viktigaste för min del, och det är det viktigaste för min del tror jag. Att man mår bra liksom med familj och sånt, det tycker jag är viktigt. Fotboll är också viktigt, men det är ju... Man vet ju aldrig, imorgon kan jag ju springa och slå sönder korsbandet och så här, och då är det ju kört. Eller, det är ju väldigt svårt att komma tillbaka. Så att det är inte så bestående den där fotbollen som det andra. Trots allt. Nu är det lugnt.
Jag hoppas det håller i sig. Det är bara ett lag där. Det känns lite sådär osannolikt. Är det fler? Alla är sådär. Det är guld nu då? Det är guldmedalj. Det luktar det ju. Faktiskt. Men Göteborg har rätt lätt program. De har Helsingborg i sig. Så det kliar på fingret. Vad menar du med det? Jag läser lovat mig, tar de guld i år så blir det giftermål. Ja, vi får se. Jag har ju sagt det. Ja, tillbaka igen då på Stora Valla i Degerfors där vi har spelat i 7,5 minut av den andra halvleken och där det börjar bli lite tuffare tag här på banan. Det är lite aggressivt spel från bägge sidor. Hemmalaget Degerfors IF kämpar för att nå en kvalplats och gästerna Malmö FF, ja de är en av guldkandidaterna. Malmö FF är förmodligen Sveriges bästa lag för tillfället, har tagit 22 poäng på de senaste 8 matcherna och 25 i målskillnad. Ställningen fortfarande 1-1 och nu är det Malmö FF som har börjat bäst här, ligger på och trycker på mot Degerfors-målet. Det är Tylander igen, då, ut med bollen, men så kan väl Degerfors-försvaret bryta det hela. Nu är det Degerfors som går till anfall igen. Då Ulf Ottosson slår en passning, men så är det Milutinovic som har bollen nästan nere vid höger, går in mot straffområdet på högersidan, spelar bollen. Oj, det var meningen fram. Och så Ulf Ottosson kommer och skjuter och bollen går precis. Ja, den går i mål. Den går i mål. Den går i mål. Degerfors tar ledningen med 2 mål emot 1. Det såg ut att gå alldeles utanför stolpen, men den smiter in innanför stolpen. Och vilken stämning det blir här på Stora Valla. Det är vita röda flaggor, det är jubel. Och nu börjar man faktiskt att tro på att det finns en framtid. Säger inte Danmark eller? Det är diset. Efter matchen är det ju, det är inte många som säger så mycket, utan det finns inte så mycket att säga. Det är dämpad stämning liksom. Man har ändå liksom vissa visioner om att det kunde bli guld och de är nog dessvärre körda nu alltså. För detta året. Men ja. Det är inte mycket att säga alltså. Det är tråkigt som fan. Det är det. Man behöver någon framgång nu, så det behöver man fan inte. I och för sig så är det också säsong rätt framgång då, för man har spelat bra. Men det behövs mer framgångar för laget. Ja, de måste ju vinna någonting. Fan alltså. Psykiskt större. Ja. Får skälla på dem när jag träffar dem. Att de inte har gjort mig till en allvar kvinna. Ja, det blir ett annat lov. Varför är det så viktigt att vinna, som du sa nu? Ja, men det är det jag sa. Det är liksom det hjälp. Det är... Och bara delta, det är värdelöst. Bara delta. Det är delta. Det gör Degerfors och Trelleborg och AIK och sådana lag. De deltar. MFF vinner. Liksom så. Så är det bara.
motståndig. Jag kastar fotbollen i sjön och jag skänkte bort alla mina bilder. Det har jag ångrat sedan dess, och jag tröttnar aldrig på fotboll. Alf Edström